påskpuss. Ja, jäklar, det var häftigt. Vi täcker skott, vi jobbar också ut hela tiden, så ska det inte vara något problem. Det är många spelare som gör sin fjärde match på 2,5 dygn. Nummer 27 är Lawrence Pilot. Nummer 30 är Viktor Kortman. 31 Gustav Poster. 38 Viktor Olofsson. Motståndare alltså Modo som besegrade Frölunda i en tight match igår i semifinalen. Det är som vanligt, full rulle framåt. Jag tycker att det var en jättebra första period, även fast vi ligger under Modo med 3-2. Men jag tycker ändå så här juniorhockeyn ska vara. Det ska vara lite fart och fläng och lite fram och tillbaka. Oskar Söderberg reducerar. Man önskar att det var fler som tar tillfället och tittar på sådana här matcher. HV71 är svenska mästare för juniorer efter 4-3 mot Modo. Och en gruvlig revansch för finalförlusten förra säsongen.